En bils bensinforbrukning i liter per mil er en funktion av farten x kilometer i timmen enligt den här då. Beräkna vid vilken hastighet x, där x är mellan 130 till 120, som bilen har sin lägsta förbrukning, bensinförbrukning. Okej, okay? Så betyder att vi måste ha symmetrilinje. Därför den här är ju positiv, den här är positiv, så det är lite glad är det. Okej, okay? Inte ledsen. Så har vi A, nej inget A där. Så har vi 0,0001. X upphöjt till 2, så tar den 0,016x. Och därmed 1,34. Här är lika med 0. Här, vad kan ni göra? Antingen ni multiplicerar med 1000, 10 000, eller dividerar ni med 0,0008. Varifrån kommer det? Okej, så antingen. Men jag väljer att jag ska ta med 10 000. Därför det är 1, 2, 3, 4. Okej, så har jag x upphöjt till 2, så tar jag med 1, 2, 3, 4, så har jag 160x, och därmed 1, 2, 3, 4, så 1, 3, 4 med 2 nollor, så 13400 är lika med 0. Så jag är bara intresserad på mitt p, som jag sa, negativ 160. Så symmetrilinje. Linje är x är lika med negativ 160 genom 2 är lika med, vad blir det, 80. Mm. Så när jag ska kolla nu för min i. När det är 80, det är ju mellan 30 och 120, så 80 är ju mellan 30 och 120. Okay. Den har ju kilometer i timmen, 80 kilometer i timmen. Så har jag 0,0001x, och vår x är 80, upp till 2, så tar jag 0,016. Multiplicera med 80 plus 1,34. Ni kunde använda även den här också. Det gör ingen. Så har vi 0,0001 multiplicera med 6400. Så får jag 0,64 där. För den här är det 0,64. Subtraher med 0,16 multiplicerar med 80, det är också 12,8 plus 1,34. Okej, okay, så 0,64 minus, jag ser att jag har gjort fel. Den här kan inte vara högre. Okej, okay, ska vi räkna en gång till. 0,016, inte 0,16. Jag gjorde 0,016. Så 0,016 multiplicerar med 80, och det är 1,28. Nu, det är lite bättre. 1,28. Så är jag 0,64 nu plus 1,28 minus, menade jag, och sen plus 1,34. Så är jag 0,7 i liter per mil.